challenge och en bara rolig grej. En mysig grej också. En mysig grej, en julgrej. Ja, för den vankaste jul. Och vi ska ju, ja ni ser ju vad vi ska göra. Vi ska bygga ett pepparkakshus. Ett jobb i den här videon är att bedöma vem som gör det snyggaste pepparkakshuset i Sverige då. Sverige, oj. Ja, så vi har två pepparkakskit. Vi har lite kristyr. Och sen har vi lite mini marshmallows. Skulle du vilja ha det? Så vi har väl allting som behövs förutom bomull och sånt där. Och kokos. Ja. Men jag gillar den riktigt kokos. Jag hade inte velat ha det på mitt pepparkakshus. Nej. Men idag är den tredje advent och vi har ju kört ett, två och nu tre då. Så jag tycker vi tänder det och sen kör vi igång. Nej, så du skulle börja med den tredje? Nej. Får jag tända den tredje? Ja, visst. Ja. Tack. Helt tydligt. Ja. Sakta. Jävla du ska inte vara hon som tänder på julafton TV i alla fall. Nej, verkligen inte. Okej, men vi rensar upp här lite då och fixar i ordning. Då kör vi helt enkelt igång tycker jag. Ja. Ja. Sådär ja. Nu har du våra pepparkakshus. Ja. Färdiga och klara liksom. Ett tak, två tak, sidorna. Någonting säger mig att jag kommer vara den som är först med att få sönder mitt hus. Sen har vi min lilla skorsten här. Det kanske slutar med sjukhusvistelse, men jag hoppas inte det. Okej, jag vet hur jag ska göra. Ja, nu kör vi då. Åh jäklar, jag hörde inte sen. Nej! Är det? Ja, jag råkar skära upp hela toppen här. Du, fuska inte! Jag fuskar inte, hur fan ska jag kunna fuska? Du kollar. Då stannar du där som en duktig pepparkakshus. Ska man bygga dem så? Eller så? Det får du väl bestämma själv. Nej, det håller på att glida. Jag tror det blir så. Kan den stanna på plats? Ja, pepparkakshus går inte ihop, säger jag. Men sluta nu. Stanna där. Så kan jag fixa den här snabbt på länge. Men gud! Koncentration. Hur lång tid ska du ta in den i stenarna? Nej, det vet jag inte. Tålamod är fiskarens bästa vän. Jäklar vad du köper på. Jag har kommit här. Till halvvägs. Nu ska vi köra. Nu lägger vi på lite kul. Jaha, nu är vi snabbspår. Då vi då så lägger ni stenar då. Man ska kolla ifall det har torkat. Det är inte så att jag tänker dra i ena väggen för att se att det sitter fast. Nej. Jag trodde du skulle äta den. Nej, jag har försökt sätta fast den. Men den kommer ju att släppa. Alltså, jag hade väntat med att sätta på den. Jag väntar. Här kör vi rolling. Varför går det så sjukt jäkla bra för dig? Nej. Inte för att det har gått dåligt för mig heller, men man vågar ju inte stressa ett pepparkakshus. Alltså jag tänker lite så här att ju mindre kristyr, ju bättre borde det vara. Det är lite som med concealer. Tar man för mycket då blir det liksom inte bra. Du är duktig. Ja visst är jag. Alltså jag kommer ihåg när vi byggde vårt första pepparkakshus ihop. Det gick inte så bra. Vi var väldigt arga på varandra då. Mm. Kommer du ihåg det? Nej. Men när vi hade blå kristyr. Ja det kanske jag kommer. Göra pepparkakshus ihop borde vara typ det ultimata testet. Kommer vi kunna vara tillsammans? Men jag tror att jag måste sätta på mitt tak här. Då får du göra det. Jag vågar typ inte. Men shit vad du köttar på. Ja men visst, det börjar se ändå bra ut. Men du skakar fett mycket på bordet. Ja, jag börjar redan dekorera. Så har inte alla någonstans. Nej då, det är lugnt. Varför gick inte ditt hus sönder? Varför skulle du göra det? Ja men jag ville det. Jaha, just. Ja, jag tror det blir roligare att titta på. Ja, då är det. Åh, ja, äcklig. Det är marshmallows. Tänk om jag hade råd på att sätta mitt tak där. Ja, nu gjorde du inte det. Vi har ju eld så du kan ju köra marshmallows på det. Sådär, nu har du fått ihop det snart. Ja. Skönt. Vi har kommit en lång bit här. Jag ser det. Jag vet, jag kör på då. Se om jag kan göra någonting häftigt utav det här. Trillar ju dock. Ah, gud vad trögt.
Man behöver ju inte träna efter det här, men man hade behövt träna innan det här. Den. Mina armar bara skakar. Jag tänker finslippa detta nu. Så här, se om jag kan göra någonting, för att jag vet inte vad jag ska göra. Så jag behöver liksom tänka lite. Så jag tycker att de får en timelapse på din. Okej. Okay. Så jag ställer den här bakom då. Ja, det där var snyggt. Tack. Går det bra, gumman? Ja, helt okej. Ja, jag ser det. Men det tar väldigt lång tid. Det tar längre tid än vad man tror. Men du börjar komma längre fram. Men nu är det typ inte så kul längre. Sådär ja, nu ser ni inte någonting här under. Det är precis vad det ska vara. Hon är klar sin, jag är klar min. Så nu är det dags att... visa vad vi har skapat. Precis, vi gör så här. Vi visar dem båda tillsammans snabbt så här. Och sen så gör vi en liten cinematic på min och hennes. Och sen efter det så bedömer ni vem som har finast. Ja, så vi kan, hur ska vi göra det lättast? Ska vi ge betyg eller ska vi bara säga, be dem skriva Connys är snyggast eller Ebbes är snyggast. Okej, okay. Men det blir skitbra. Så vi börjar med visa båda då. Sådär ja, där har vi dem. Här är mitt. Och här är min. Ja, så jag tycker ju personligen min är snyggast. Och jag tycker självklart att min är snyggast. Ja. För jag tycker att han ser alldeles för grötig ut. Jag tycker den är astull. Min har ju ändå ett fint följande mönster. Mitt med. Han ser bara grötig. Det är typ som att han bara slapsar på. Men jag tycker den är snygg. Men okej, okay, vi kör cinematiken och sen så fortsätter vi videon. But it's too late now. I remember you and me. And how careless we. Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah. Never run. Sådär, då var det klart. Nu har ni fått se. Det är liksom i så här närbild. Jag tänkte säga närbild. Det är ju samma grej. Nej. Så det var det årliga pepparkakshusbygget. Ja, det var kul. Det var jättekul. Och det här är inte kokos som vi sa det skulle vara. Nej, jag trodde att det var snöspräna det spelade till. Det är vaniljbakbubbel, eller vad heter det? Vaniljsocker. Vaniljsocker är det. Jag tycker ändå att det som är snyggast är Nils Forsgren. Ja, det var så. Så glöm inte bort att kommentera där nedanför om ni tycker min är snyggast eller om ni tycker Evelina är snyggast. Så då ses vi väl i kommentarsfälten helt enkelt. Men det var det i alla fall för den här challengen, eller bara... En rolig video. En rolig video. Jag vet inte om den blev så rolig kanske, men snart är det ju jul och grejer. Så ni får ha det bäst tills nästa helg. När det är faktiskt jul, alla får massa julklappar. Det är nice. Det är nice. Det är bra. Och så ska jag kanske köpa en egen julklapp. Oj, oj, oj. Ja, men det får vi se om jag gör. Jag tycker du ska göra. Ja. Vi får se. Men det var allt inför den här videon, så glöm inte bort att gilla klippet och dela klippet, så blir jag i alla fall jättetacksam. Och prenumerera. Ja. Jag har liksom tappat den här autot varje gång jag har suttit här nu. Ja. Så nu står jag här. Så med det sagt får ni faktiskt ha det skitbra. Jag är i alla fall jättetacksam för att ni faktiskt är kvar på kanalen och gillar det jag gör och allt sånt där. Så med det sagt så är det lite mer än att säga hejdå. Nej. Nej. Så ni får det bäst. Vänta, här kommer det. Hej då! Nej, för fan! Peace out!